Hallå hallå och välkomna till en ny video på denna kanal. Ja, video kanske man inte ska kalla det. Mer ett röstmeddelande. Jag har väldigt mycket att stå i just nu. Och jag har inte hunnit att göra videos på några veckor nu. Och jag kommer inte kunna göra en video tills idag heller. Men jag hoppas ni har förståelse med det. Det är min sista tid i skolan, gymnasiet. Och alldeles för mycket att göra. Jag har inte haft så här mycket att göra genom hela min skoltid som jag har nu, de sista veckorna innan studenten. Men jag har ju gamla videos ni kan kolla på. Så kolla igenom min videolista och kolla på någon video som ni kanske har missat. Eller se en video igen. Är du ny på kanalen så får du såklart inte glömma att prenumerera på den. Och de videos som du kollar på får du också tumma upp. Så ser jag att ni gillar det jag gör. Och för att inte missa när jag blir mer aktiv, vilket jag inte är nu, så får ni trycka i den lilla notisklockan också. Låter som en bra plan. Har ni gjort det? Jag litar på er. Så får vi se när vi ses helt enkelt. Men ni får ha det riktigt bra. Ta hand om er. Håll avstånd. Följ alla rekommendationer och allting. Så ses vi när vi ses. Hej då!